Kom maar. Ja, kom dan. Factory Outlet har alltid halva priset på alla skor från de flesta kända varumärkena. Välkommen till High Sport Factory Outlet. Kom då. Kom nu, Bruce. Kom. Kom igen nu. Kom. Kom då, Brucey. Kom då. Kom där, Brucey. Varsågod. Brucey, kom där. Kom där, Brucey. Kom där, Brucey. Kom där. Kom där, varsågod. Kom. Ja, kom. Du laddade. Kom där, killen. Kom där, Brucey. Brucey, kom där. Brucey. Kom där. Hopp upp. Kom där, varsågod. Jag kom här. Hopp upp. Kom då. Hopp upp. Kom då. Kom då. Varsågod. Du visar att du vill hjälpa honom. Ja. Du får ju visa att du vill hjälpa honom. Kom då, Brucey. Hopp upp. Kom då. Hopp då. Kom då. Hopp upp då. Kom då. Hopp upp. Kom då. Varsågod. Det ska vara lätt att hålla koll på sitt bilägande. Precis, 1, 2, 3. Där har du en samlad bild av allt som har med just din Volvo att göra. Nu får du service på en ny nivå.